Ja. Ja. Nu är vi äntligen här. Ja. Ja. Äntligen. Shit, Ulla, nice. Har stött talang också. Oh. Ja, jag heter Milton och jag är 10 år gammal och jag bor i Höllviken. Bara gå in och ha roligt. Ja. Det är det. Ja. Musik, det har jag hållit på med i 6,5 år kanske. Mina förebilder är Tommy Nilsson, Mozart, Elvis Presley, Janne Schaffer, ja, han är också han är lite samband med Ted Gärdestad, för de jobbar ju mycket ihop och... Men vänta, stopp. Okej, det är ju så här, Janne Schaffer, Tommy Nilsson, Elvis Presley, det är inte de vanligaste idolerna hos 10-åringar. Nej, kanske inte. Nej. Musik, det vill jag hålla på med. Liksom, det känns så här, det blir som ett fyrverkeri i min mage, typ, för det är så här... Här kommer jag, liksom, för det är så fantastiskt. Okej. Okay. Hej då, pappa. Kör något hårt. Ja, tack. Jag har så länge tittat på Talang och bara, jag vill också vara med någon gång. Så många duktiga här, liksom. Och, ja, det är en speciell känsla, liksom. Så nu är jag här, liksom, äntligen. Välkommen till Talang. Tack. Vem är den här sköna killen? Jag heter Milton, är 10 år gammal. Jag kommer från Höllvike. Ser man på, bara 10 år gammal. Ja. Varför söker du till Talang? För att jag älskar att stå på scen och jag vill inspirera och ja. Fint ju. Ja. Vad är det du ska bjuda på här idag? Jag tänkte spela ett klassiskt stycke av Mozart. Mozart? Ja. Okej. Inte dåligt. Ha? Det sätter ju kraven ganska högt där uppe. Ja. Är du redo då? Ja, jag är jätteredo. Är publiken redo? Ja! Scenen är ditt. Tack. Kom igen, Milton! Milton,
Vad gör du? Du är 10 år! Ja. Ja. Är du nöjd? Tycker du själv att det gick bra? Ja, det gick bra. Ja, helt perfekt. Och du, nej men alltså, du sjöng ju inte den bara. Det här blev ju din låt. Alltså, jag gillar inte ens den här låten egentligen. Men alltså, jag älskar den nu. Tack. Du sjunger svin bra. Du spelar otroligt bra med jättesnyggt anslag. Ja, tack. Vi satt verkligen bara och njöt. Vad är din dröm? Jag vill vara sångare eller jobba i alla fall inom musik. Då hade jag blivit jätteglad. Fantastiskt. Ja, jag är säker på att vi kommer se dig i framtiden, Milton. Snyggt jobbat. Du ägde från minuten när du började spela Mozart och klädde. Vad är det som händer? Tack. Ska vi säga 3, 2, 1. Ja! Nej, men en sak kan man säga. Det där är talang. Ja. Hej allihopa, vad roligt att just ni kollar på våra talangklipp. Och vill ni prenumerera på kanalen, då gör ni det där. Eller så gör ni som jag gör, se hela avsnittet i ett streck. Hur gör man det, David? Det gör man på C More eller TV4 Play. Hej då!